Jag kallar hit dig direkt. Kom hit och sitt till det. Okay. Ikväll så handlar det om Glamourgala kväll, Guldbaggegalan på Cirkus i Stockholm. En film som kan ta hem storslam, det är Call Girl med 11 nomineringar baserad på den så kallade bordellhävan på 70-talet. Ja, precis. 11 guldbaggar. Förra årets mest omtalade film, dels såklart på grund av påstådda utpekanden för detta statsministern, men också för att filmen fick strålande kritik. Jag hörde någon uppgift om det där, att nu lägger Palme ner åtalet. Därmed verkar det vara slut på det. Så ja. Tillbaks till filmen. En stor del av lovorden har varit för två... Ta det du så sätter jag mig och vila. Vi gör så här. Ska vi titta på en bit av filmen? Vi kollar på ett klipp. Vi gör det. Vi tar om. Alltså vi har vad har vi? Det här är vin, vi har vodka och vi har bubbel som tjejer ska blunda. Ja. Samma champagne är bra. Avlyssnade mitt eget hem. Jag vet inte jag. Det här är fan allvar. Jag ska sätta en av våra grabbar på det. Så att inget mer händer. Det här blev trångt med tre bilar bakom sig. Ta ut ditt tjänstevapen. En sak är säker. Jag tar inga order från någon jävla presssekreterare. Det här med tillslaget. Stanna bland oss. Håll ni käften om. Alla ska alla känga. Ja, som sagt, 11 guldbaggenomineringar och strålande kritik. Bland annat så fick några av skådespelarna strålande kritik. Och det var Josefin Asplund och Sofia Karemyr. Välkomna igen. Tack. Tack så mycket. Men ni ser klipp här så tittar ni lite på varandra och ni ler lite. Och vad tänker ni när ni ser filmen nu i efterhand? Oj. Alltså vi tänker oss tillbaka in i scenerna som vi spelade in då. I alla fall nu när jag såg de här scenerna så tänker jag tillbaka på när vi spelade in helt enkelt på plats. Vad tänker ni då? Att det var jättekul. Ja. Jag tänker bara, förlåt. Nej, även om det ser hemskt ut så var det väldigt kul att spela in det. Nu står ni inför den här stora galan ikväll och du beskrev förut, känslan var liksom bara... En massa pirr. Ja. Och nervositet och glädje såklart. Mm. Men om ni tänker tillbaka när ni fick de här rollerna som ni nu har haft. Kunde ni se er sitta så här? Nej. Nej, inte alls. Hur gick det till när ni fick rollerna? Jag provfilmade faktiskt för rollen som Iris för... Ja, nu är det väl kanske 4 år sedan, måste det vara. När jag var 17 så gjorde jag det. Men då fick vi veta att de visste inte ifall de hade budget nog till att göra filmen och så vidare. Så att då lades det ner. Liksom. Tänkte inte jag mer på det. Och sen 2 år senare så kontaktade då Jeanette Klintberg som var rollsättaren. Så kontaktade hon mig och då fick jag provfilma för Sonja. Och på den vägen var det. Efter 2 provfilmningar så fick jag rollen. Ni sitter ju här och ler och har goda minnen som ni sa. Trots att det är en hemsk historia. Mm. Hur var det att sätta sig in i de här flickornas liv? Det var speciellt. Alltså, vi fick ju läsa om hela historien och prata med Micke, regissören och så. Och det är ju så hemskt att man får höra att det var verkligt. Liksom, att det faktiskt fanns flickor som utsattes för det här på riktigt. Men det kändes bra att få ta upp det med en så bra film. Absolut. Och det var ju hela historien för min del var... Jag ville verkligen få fram det här och få fram de här flickornas öde och hela den här härvan som ägde rum. Så det kändes ju bara rätt att göra den här rollen och den här filmen. Men var det inte du som också fick lov att ha ganska mycket samtal med dina föräldrar och sådär? Det var väl inte helt självklart att du som... För du var väl omyndig när du fick... Jag var 17 bara. Ja, du var 17 år då. Så att det var liksom... Det krävdes ju att dina föräldrar gick med på det. Var det en svår process eller var det... Nej, de sa från början att om det känns bra för mig så känns det bra för dem. Liksom. Mm. Så de litade på mina tankar. Vad jag kände. Så det var ingen fara alls.
det kändes bara bra att de liksom var tvungna att vara med på hela processen och läsa manus och allt det. Det var jätteskönt. Måste få fråga, jag såg ju den i torsdags då, filmen, och en tanke som slog mig när jag fick flashbacks från all det otroligt sceneri och välgjort och noggrant in i detalj från 70-talet. Hur ser ni på klädseln? Det var ju svinkul. Ja, jättekul. Det var helt underbart. Mm. Vi gick omkring och sa, varför kan det inte vara inne nu? Det är klart man kan ha det ändå, men det skulle vara fantastiskt om det var en 70-tal klädsel idag också. Men du skojar bara med nu? Nej, jag tycker det är helt underbart. Jag älskar det. Ja, det är klart det var jobbigt, jag kunde inte andas under scenen. Nej, det var ju fruktansvärt snyggt med utsvängda jeansen och det är klart det är fult också, det finns det i allt. Men jag älskade det, jag var helt såld på det. Ja, det var jättekul att sätta sig in i liksom hela 70-talet på riktigt. Ja, vad tycker ni om 70-talet då? Kanske en lite ensidig bild om man får som eventuellt kan det vara en ensidig bild. Ja, vad har ni för erfarenhet av Guldbaggen, Guldbaggegalan? Vad minns ni och vad tänker ni när jag säger Guldbaggegalan? Jag tänkte på när jag såg den förra året hemma i soffan och den var torr. Ja. Vad roligt. Så vi får se hur det blir ikväll, men jag har inte så mycket erfarenhet av Guldbaggegalan. Jag tittar på den hemma ibland, men förra året var den första gången jag såg den rakt igenom helt och hållet. Mm, samma här. Den kan väl livas upp lite mer kanske. Det får ni stå för, tror jag. Precis. Men ni är så väldigt unga också. Och då tänker jag så här, det här med den här filmen och framgången som det har inneburit och så. Har det gjort någonting för era tankar om skådespeleri i framtiden? Har ni känt att nu, det här vill jag satsa på? Eller har ni blivit avskräckta av någonting? Jag tror att vi båda två har tänkt att det har varit jättekul. Och att det skulle vara kul att fortsätta. Men att det är ingenting som vi liksom, känner att det här är vårt liv. Och det här ska vi satsa på fullt ut. Nej. Och det kanske lite mer åt avskräckta hållet i och med den här filmen fick så mycket uppmärksamhet att Carl Gerd blev så otrolig omdebatterad film. Mm. Men det där går i perioder. Men som precis som du sa, ingen av oss är så här, det är det här vi ska göra eller det här vill vi inte göra, utan öppna för allt som... Får jag grotta lite i det mera? Det här med att du blev lite avskräckt eftersom det blev sån debatt kring filmen. Hur kändes det? Hur upplevde du hela den debatten? Alltså det var ju så tråkigt. Det har vi pratat om mycket om hur fokuset flyttade från själva filmen och historien. Och eftersom jag själv är otroligt engagerad i kvinnofrågor och tycker det är så himla viktigt med makt och utnyttjanden överlag, så blev jag väldigt... Jag blev ju förbannad samtidigt som jag förstod hela debatten också. Mm. Så att det var blandade känslor. Jag tyckte främst det var tråkigt att man inte såg filmen i sig och historien. Men det har man ju också gjort för att den har fått, som du säger nu, bara 11 nomineringar och alla fina recensioner har gjort jättemycket. Mm. Men det var blandat. Och så är vi inte vana heller. Det var ju väldigt all uppmärksamhet också. Allt kommer på en gång också. Det var ju så länge sedan vi spelade in så att det är svårt att ta tag i det liksom, ett och ett halvt år senare än allting bara. Liksom. Vad vill du vidare i skådespeleriet efter den här, ska man säga, stora starten? Jag har nog inte riktigt någon så här, vart jag vill någonstans. Bara om jag, bra erbjudande kommer upp om en till bra roll så skulle det vara jättekul. Vad är en bra roll? Någon som liknar den här lite kanske. Inte att spela en oskyldig flicka igen kanske, men med ett bra budskap och med bra regissör och bra folk som jobbar med den och så. Det skulle vara kul. Jag tycker det ska bli spännande att bara titta på Guldbaggegalan ikväll. Alltså, jag ser fram emot det oerhört. Särskilt nu när man har fått träffa er. Ja, men nu, jag ska kolla på er och sen så tänkte jag att ni ska hjälpa. Babben satt ju här förra veckan. Vad tycker ni om Babben? Ja, visst är det så. Hur jobbigt kommer det vara när man kliver in på en sån här gala och alla ni sitter där hyllade stora skådespelare som behandlat om film istället. Babben behöver ert stöd. Absolut. Ja. Så får ni se till att man inte sitter här nästa år och säger att det var en torr gala. Vi litar på att ni står för det. 11 nomineringar. Vad är säkra vinnare för Carl Gerd? Nu är ni lite jäbbiga, det förstår jag också. Men vad känner ni? Nej, ingen aning. Nej. Kom igen. Nej, men ingen aning. Men det skulle vara jättekul tycker jag om Micke fick bästa regi. Absolut. För att han har verkligen gjort bästa. Mm. Vad är det som är så bra med honom? För har ni pratat om honom genom hela den här intervjun och hyllat honom? Mm.
Vad är det som är bra? Alltså, han är så otroligt genuin och han bryr sig om varenda en i filmteamet och ser till att alla mår bra och att allting funkar. Och samtidigt är en otrolig kreatör och liksom får fram precis det han vill. Absolut. Påminner lite om dig. Mm. Oj, den var alldeles för komplex för att jag ska kunna ta in den. Varmt lycka till eller spark i baken som man säger i er bransch. Kul att ha er här. Tack snälla för att ni kom. Tack så mycket.